Ja, men välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Karriärläget. Vi köttar på. Förra avsnittet så var det alltså Champions League och en Europaplats som vi säkrade. Styrelsen är supernöjda med oss. Vi går som tåget. Men vi börjar direkt. Vi vet att Milik kommer inte vara med oss den här säsongen. Men Mappe kommer, så vi kommer försöka ta ännu större kliv i ligan. Och vi kommer börja avsnittet direkt med ett världsmästerskap. Det är VM. Jag visste inte att vi var inkvalen till och med, men det är ett VM nu, hörni. Här ser ni då våran grupp. Vi är i grupp E. Det är Finland, Marocko och Mexiko. Det är det här vi har längtat efter, framförallt nu när vi har vårt otroliga landslag som är väldigt, väldigt bra. Och medan så ser ni alla ligorna, så, eller alla ligorna, alla grupper med alla lagen och sånt såklart. Det är också en voiceover som ni förstår. Ni har alltså mig i efterhand, som jag berättade i förra avsnittet. Min mikrofon var inte inspelad förra avsnittet och det här, så ni får höra mig nu i efterhand och höra lite vad vi tänker och så vidare. Men kul med ett världsmästerskap i alla fall nu under uppehållet. Olle är 97-ratad, Mappe 96a. Vi har Eklund, det är jag, det är Suno och det är Frolle. Vi har ett otroligt, otroligt landslag. Sen Kulusevski och Isak får vi liksom inte glömma bort. Marocko i första matchen. Trodde det skulle bli väldigt, väldigt enkelt seger, men vi tar segern i alla fall. Vi gör 4 stycken mål, Olle gör 2 av dem. Vi ligger 2 i gruppen just nu och nu ställs vi mot Mexiko. Vinner vi mot Mexiko här, så är vi i princip klara för slutspel. Men vi går alltså förlorat. Och det är alltså Diego Lines som gör det vinnande målet mot oss. Och nu är vi 3 och måste vinna. Men vid seger är inte ens säkert att vi tar oss vidare heller. Vi möter Finland som ligger toksist i tabellen. Men seger krävs, vi ska ta oss vidare. Och det gör vi inte. Det blir 1-1 och vi är utslagna ur VM med den här otroliga upplagan. Så det är riktigt, riktigt katastrof. Det är ett fiasko här att bara ta 4 poäng i den här gruppen också. Vi vinner mot 1:an men förlorar mot 2:an och spelar lika mot 4:an. Det är riktigt dåligt. Så nu fokus på våran liga och Celta Vigo. Vi fick en budget på 85 miljoner. Lite lite tyckte jag. Men Frolle har gått till Bayern München. Jag tänkte att Frolle är väl en spelare jag skulle kunna försöka få tag på om det är någon. Olle är alldeles för dyr. Så jag testar. Skicka 85 miljoner, i princip hela våran budget på Frolle. Och Martin van der Voort som är 83-ratad målvakt som bara är 24. Så det är också en målvakt som är väldigt, väldigt bra faktiskt. Så jag tänkte jag kastar in honom, det är ett värde på liksom 110 miljoner ungefär. Bayern München bara totalhånar mig och åker därifrån. Så det blev jag lite förvånad över. Så Frolle blev det inte, men Bernard Kowalczyk, en spelare som var free agent, 20 bast, 85-ratad. Det var som att det var gudarna skickade fram det här från ovan till mig. Så det är klart att jag slår till direkt och värvar honom gratis. Stod alltså utan klubb. 85-ratad och 20 bast. Jag fattar inte den grejen. Jag hade en scoutanvisning på anfallare i världsklass sen tidigare. För att när jag värvade Milik och Schick och sånt så ville jag göra det. Och då kom han fram. Och så kollade jag vidare. Då fanns det till och med ännu fler som var utan klubb. Lukaku och Gerard Moreno. Tanken med de här värvningarna, för det är klart att vi ska värva dem. Tankarna är inte att de ska få spela, utan vi värvar för att antingen ta i bytesaffärer mot olika spelare eller att vi bara säljer dem. Vi kommer inte kunna sälja dem nu direkt när vi värvar dem, men vi kommer kunna sälja dem i januarifönstret eller nästa år, typ då när vi ska försöka få tag på Olle. Och eftersom vi värvar den här, hette han Kowalczyk, polacken som är striker, så skulle jag kunna sälja min Packers Kick för att få lite mer pengar för att värva Frolle. Och har ni lagt ett litet getöga i vänster hörnet, har vi alltså 143 miljoner i budget för att vi har sålt av jäkla massa spelare som är viktiga. Och nu får vi ännu mer pengar när vi säljer Skick till Inter för 65 miljoner. Så det är ändå en vinst på honom, vilket är väldigt, väldigt skönt. Och nu har vi ju 140 miljoner att jobba med, så nu bör väl Frolle kunna komma hemåt. Så tanken är här att vi ska värva Frolle, men sen har jag även koll på såklart Isaksson, Eklund och Kajust. Men det är först Frolle, sen tror jag väl att Eklund är nästa prio eftersom att han kan spela på väldigt många positioner, är typ 21 bast och 83 rated liksom. Men Bayern München vill ha 164 miljoner, men man kanske kan roa hem affären i hamn vid ett bud runt 130 miljoner. Jag börjar med 110 och lägger återigen in målvakten, för jag tänker att jag värvar deras mål. Då kanske de vill ha en ny. Martin van der Voort är ju ett bra namn för framtiden, tänker jag. Så Martin plus 90 miljoner skickar vi till Bayern München, då har vi 50 miljoner kvar. Vad säger de? Det är alltid lika läskigt att skicka. Och de säger absolut. 98 miljoner, vidareförsäljningsklausul på 5% och målvakten. Så de går med på det. Det är jag jättenöjd med.
Alltså 98 miljoner plus att bli av med målvakten. Det är ändå fint. Vi har 43 miljoner kvar att kunna värva med. Frolle får en lön på... tror han vi får en lön. Vi ska kolla här. Han får en kontraktslängd på 5 år. De vill också ha den här klausulen. Det är väl för att många tänker att Celta Vigo är en klubb man vill ta sig förbi. Men nu var jag lite säkrare med Frolle. Jag nekade klausulen. Det är bara Mappe som har klausul just nu i vårt lag. Och Frolles lön, jag tänker att vi matar den i alla fall. Lite grann. 120 000 euro i lönen. Och det går han med på. Och där har vi värvat Frolle. En till spelare från 154 är med i vårt lag. Nu är det endast bara en spelare kvar. Och det är Olle som är 97-rated och absolut dyrast. Mappe hälsar Frolle välkommen. Och Martin säger hej då, det där är jag riktigt nöjd med. Vi har alltså 95 rated Mappe som striker. Vi har 89 rated Frolle i målet. Vi har 89 rated mig som mittback. Suno som 89 rated högerback. Det är ett fantastiskt jäkla lag. Eklund tänker vi att vi ska försöka värva. Han blir nog ersättare till Lines. Vi har faktiskt gått och sålt Lines. Nej, inte riktigt än, men han ska vi faktiskt sälja. Och till och med skickar över här till Sirius. För min tanke är, oavsett att Lines är bra, vill jag ta in Thomas Eklund eftersom att han är 21 bast så kan han bli ännu bättre. Sirius går med på det med Lines och lite mer pengar. För Lines har lite, han är lite äldre. Det är han. Och så fixar vi egentligen bara Thomas Eklund på ett väldigt enkelt sätt. Det är väldigt, vad ska man säga, det är mycket som händer när det är sommarfönster. Och framförallt var det mycket som händer nu bakom kulisserna, så det fick inte ni se. Men att jag sålde många spel, det tog väldigt lång tid. För att jag försöker tänka långsiktigt nu, sälja spelare nu för att få in Eklund, Frolle och allt vad vi kan den här säsongen. Och nästa säsong ska vi göra allt vi kan för att ha råd med Olle. Vi hoppas att vi kommer komma högt upp i ligan, kanske högt upp i Champions League, få en väldigt, väldigt bra budget nästa säsong utav styrelsen. Men sen också sälja kanske Lukaku, kanske Gerard Moreno och sälja av ett spelare. Även den där polacken kommer säkert få 100 miljoner för att han är 85-rated 20 bast. Så det är tanken framförallt, att kunna sälja honom och lite mer spelare nästa säsong för att då kunna ta in Olle. Isaksson är ganska långt ner på prion, trots att han är lite lättare att få tag på. Vi hade typ 6 miljoner kvar och Kajus kostar typ 22-25 miljoner för att få honom. Det är de spelare vi vill få in också för att det är kul med svenska spelare. Vänta på den. Men en gåva från ovan. Kevin De Bruyne står också utan trupp, eller lag menar det. Han är dock 35 år gammal men har ett värde på 54 miljoner. Jag slår ju till direkt, han är 87-rated också. Och grejen med honom är att han kommer ju gå ner och ner i rating. Säg att när säsongen är över kanske är 85 eller 84-rated. Men jag tänker att han har ju ändå ett värde på typ 20-30 miljoner nästa säsong. Och han kommer ändå göra jobbet bra som fan för oss nu liksom. Han vill ha klausul på 118 miljoner och vi godtar den för att ingen klubb kommer att aktivera den. Eftersom att han kommer gå ner i ratingen. Han får en lön på 50 000 va? Jajamän, 50 000 och han kommer gå med på det. Så vi har värvat 3 spelare totalt den här starten på den här säsongen. Och Lucas Bergvall blir alltså utlånad till Ajax. För nu har vi ju Kevin De Bruyne, vi har kvar Endo, vi har kvar Ayman. Vad fan är han heter? Aimbo eller någonting. Jag vet inte. Vi går in på Kajust, för ni har tyvärr inte sett det, men vi har fått lite mer pengar. Vi har 16 miljoner i budget just nu. De vill som sagt ha upp till 25 miljoner. Så vi lägger in 12 miljoner plus en spelare. Och då tänkte jag mig, inte Tapia, för han ska vara kvar va? Tapia säljer vi inte, utan det är Denis Suarez eller Endo. Och jag tror att det är Denis Suarez som kommer att få ryka för att han kostar 500 000 mer. Tapia är väldigt bra spelare i vårt lag att ha, för han kan vara CDM och även mittback. Så det är bra att ha sådana spelare. 13 miljoner plus Denis Suarez. Vad säger Bologna? De säger nej. Utan de vill ha Lukaku plus 2,4 miljoner. Och det är exakt därför vi väljer att värva Lukaku. Vi får honom helt gratis. Jag tror inte att vi har hunnit liksom betalat ut en enda lön till Lukaku än. Och vi kan sälja honom, eller vi kan byta honom mot en Kajust som vi vill ha lite längre fram. Jättebra. Så Lukaku är borta. Nu är vi kvar Gerard Moreno utav de här som vi har värvat för att få lite mer budget nästa säsong. Får vi se om vi har kvar honom, men vi kanske gör ett byte där också. 3 år på Kajust. Han vill ha 22 000 i lön. Det får han också. Och där gör vi vår fjärde värvning av säsongen. Och nu ser laget ut på det här sättet. Kovalchuk och Mappe högst upp. Det är fantastiskt. Backlinjen är väldigt bra. Det är väl Odriozola som inte är tillräckligt bra. Servi. Servi skulle jag säga är våra största problem. Servi och Odriozola är de sämsta. Jag har ganska många youngsters i laget. Det är Ahmed och så vidare. Och det är
Jonsson, Gunnarsson och sådär. Alla har jag lagt ut på lån för att försöka skicka iväg dem. Men är det så att vi behåller dem, att, eller är det så att de inte får någon klubb, så kommer jag spela lite mer med dem såklart. Men förhoppningen är att de går ut på lån faktiskt. Men det är dags för den första matchen för säsongen, och det är mot regerande mästarna FC Barcelona, som vi har haft så mycket problem emot i ligacupfinalen och sen i ligan såklart. Men Kowalczyk, Maffe, Frolle, Eklund, De Bruyne, vi har förstärkt laget enormt. Och vi går faktiskt och vinner. Vi vinner med 1-0, och det är Eklund av alla som blir målskytten. Det är så otroligt härligt. Så otroligt, otroligt nice. Match nummer 2. Tuff den också. Sevilla FC på hemmaplan dock. Vi går och vinner med 2-1. Mappe gör sitt första mål. Gör till och med 2 stycken. Och vi har vunnit 2 raka matcher i starten av den här säsongen. Almeria då är inget superlag. Och det är på bortaplan. Och vi vinner med 1-0. Jag gör mål, men Eklund, rött kort. Gerard Moreno kommer in och bommar straff. Så nej, där har vi kanske tur att vi går och tar 3 poäng. Så en kanonstart med 3 av 3 segrar i vårt lag. Nu är det ett landslagsuppehåll. Men jag förklarar att jag vill värva antingen Gudmundsson eller Jesper Karlsson. För att då ersätta Odriozola eller Servi i vårt lag. För att vi har fått lite mer budget. Alltså i det här laget, jag vet knappt själv vart jag har fått de här pengarna ifrån. För att... Jag kommer inte ihåg, jag har ju redigerat det här i förhand och så vidare. Men jag har alltså rensat truppen enormt, enormt mycket. Och fått fram pengarna på det sättet. Jag tror att jag går för Gudmundsson, en klausul på 37 miljoner. Klubben skulle vilja ha mellan typ 30 och 28 miljoner. Och vi lyckas lösa det på ett väldigt bra sätt. Och få Gudmundsson till ett rimligt, rimligt pris. Så... Han förstärker laget och blir den femte. Alltså man kan tro att det här är Chelsea som håller på och värvar. Fick honom för 29 miljoner i alla fall. Han är den femte nyförvärvet för säsongen. Skönt för honom att komma in till vårt lag. Tillsammans med Sune kommer han spela på ytterbackarna. EM-kval för landslaget efter det totala jävla fiaskot i VM. Och våran, vad ska man säga, våran grupp är ganska lätt skulle jag säga. Det är väl bara Spanien som är extremt, extremt vassa. Men det borde vi ändå kunna lösa. Kolla bara på vilket jävla landslag vi ändå har. Det är just där som är lite för dålig. Märker jag även nu att Isaksson har gått upp till 86 rating. Så vi kommer välja att spela med Isaksson istället för Alexander Isak. För att han är lite, lite bättre. Bergvall är på bänken. Johansson har vi där. Lindelöf, Eklund. Ja, det är ett fantastiskt lag. Och nu är det ett EM-kval. Så vi verkligen måste ta oss vidare. Vi börjar mot Island på bortaplan. Där blir det dessvärre 3-3. Island har 3 målchanser och 3 mål. Det är alltid lika surt att göra det. Olle fick rött kort i alla fall. Svanberg får ersätta honom. Och de kommer spela lika igen. Polen har 2 lägen och de gör 1 mål. Trots att de har ett rött kort så lyckas vi inte vinna. Och kan just dra på sig en skada. Tur nog så var det bara typ 5 dagar sedan var tillbaka. Så landslaget 2 raka matcher som slutar lika. Inte jättebra. Lite bättre liga nu när vi har tagit 3 av 3 segrar. Nu är det match mot Osasuna. Som ändå kom där uppe i toppen och får spela lite Europaspel den här säsongen. Men jag tror att det var lite flyt att det var därför de kom dit. Kowalczyk har gått upp i rating. Gerard Moreno är höger mittfältare för oss. Vi går och vinner med 4-0. Och det är Kowalczyk med dubbel De Bruyne och sen Gerard Moreno. Väldigt skönt. Så bara segrar i ligan och nu är det Champions League hörni. Finrummet vi har väntat på. Våran grupp ser ut så här. Roma, Sporting, Shakhtar Donetsk. Och det är en grupp vi ska... komma etta i med tanke på hur vi har startat den här säsongen. Hur bra det går. Styrelsen vill att vi går till kvartsfinal. Det innebär att vi ska gå till slutspel. Och vinna en match. Om jag har räknat rätt. Roma är ett ganska svagt lag. McAllister har gått till laget till exempel. Och så är Evan Nilsson på topp och så vidare. Men det är ett lag vi ska besegra. Vi har alla våra bästa spelare i startelvan. Går vi och vinner? I vår första match? Nej. Vi förlorar med 4-1 på hemmaplan. Det är mot den bästa motståndaren i gruppen. Men vi kan inte förlora med 4-1. Även de, 4 målchanser. 4 mål, jätteirriterande. Så nu försöker släppa Champions League. Vi har ändå 5 matcher kvar att spela där. Vi går tillbaka till ligan. Där möter vi Mallorca. Vi har fortsatt inte förlorat en enda match i ligan. Och jag har inga planer på att göra det nu heller. Götze är på mittfältet för Mallorca. Celta Vigo går och spelar lika. Då en torsk i Champions League och nu lika. Kan just gå och skada sig också. Nu är det inte lika självklart i våran klubb hur det kommer gå. Hemmaplan istället. Suno och Frolle har gått upp i rating. På hemmaplan, då tar vi tillbaka det. Kowalczyk går och gör dubbla mål. Och vi är fortsatt etta. Dessvärre bara med 2 poäng och inte med 3 poäng. Vi hoppar vidare till nästa match som är mot Getafe. På bortaplan.
Hur kommer det sluta? Man vet aldrig längre. Men vi går och vinner med 4-0. Man Paddax med dubbla. Kovalchik med en. Gerard Moreno går in och gör mycket mål. Gerard Moreno, det är samma vibbar på honom som det är med Milik under förra säsongen. Så ligan fortsätter tåga på. Inga bekymmer, inga problem där. Vår målsättning är att bara komma till Europa League. Nej, till Champions League menar jag såklart. Så det kommer vi fixa. Champions League är lite tuffare. Vi spelar lika mot Shakhtar Donetsk. Vi har bara tagit en poäng på två matcher, vilket är väldigt dåligt. Så jag är inte supernöjd just nu. Landslaget också lite bekymmer. Det enda som går bra är ju den där förbannade ligan. Ligaspelet går bra, resten går inte bra. Men mot Spanien går vi och vinner. Isaksson och Olle gör målen. Och vi har fått vår första seger i EM-kvalet, vilket är väldigt skönt. Och nu är vi tillbaka i ligan. Villarreal ställs vi mot. Villarreal spelar vi lika. Vi har fortsatt inte förlorat ännu, så det är väldigt skönt. Och så huvudvärken. Champions League. Sporting på bortaplan. Jag har inga förväntningar. Vi måste vinna. Och till slut gör vi det. Kovalchik och Mappe gör de där otroliga målen. Så nu har vi fått rull på Champions League också. Men nu börjar ligan tveka lite grann. Betis går och vinner med 2-1. Real Valladolid möter vi nu på hemmaplan. Är det en till förlust? Nej, utan det var falskt alarm. Vi vinner med 2-0. Väldigt bra. Och hittills så ser det alltså ut så här. Vi har Mappe som har gjort 7 mål på 11 matcher, vilket är väldigt bra. Kovalchik har gjort 6 mål, så vi har mycket, mycket mål gör vi. Och Frolle håller bra nollor också, men det är otroligt spännande. Men vi är bra, är vi. Det händer så mycket. Det är EM-kval, Champions League och det är ligan. Det går väldigt bra för oss just nu. Otroligt, otroligt bra. Så i nästa avsnitt ska vi avsluta allting. Hur kommer det gå för oss i Champions League? Hur kommer det gå i ligan? Kan vi gå och vinna ligan nu? Vi har stora, stora möjligheter och chanser till att göra det. Men då måste allting klicka. Se till att följa avsnitten som kommer att komma. Nej, jag har möjligt tillfälle, för jag tycker det är otroligt kul att spela in. Och direkt när jag kan så gör jag det också. Så tycker ni är kul, lämna för guds skull en like, så att jag vet att ni tycker om Career Mode. Vi syns i alla fall i nästa avsnitt, och då ska vi se till att inte göra bort oss.